Eva Rydberg. Men var är den andra Eva då? Eva! Ja! Eva Roos också! Här är jag, Eva! Där är du, Eva! Och du lyser som en vissen solros! Ja, nu sjunger vi! Nu sjunger vi! Är du med? Ja! Här kommer vickar in i fot. Man går fram och tillbaka. Rena rama dittong. Ding-dong! Ja, nu är det solo för Rydberg. Ja, nu svänger det. Ding-dong, ding-dong, ding-dong. Rena rama ding-dong. Vad bra vi var! Ja, visst! Va? Vad jättebra!